i samma mängd som jag har gjort tidigare. Ibland lite mer, ibland lite mindre.
Han skulle övertala parkvakten att ge tillbaka barometern.
lite kul att poliskonstablarna bara ser. De hör inte man spelar bollen. Vad ska jag göra? Nu får jag bort den här. Men det är flytt. Vänta. Thank you.
Det är klart de måste komma ihåg mig. The Savior. Den stora hjälpen. Thank you.
är nyfiken. Vad fan står det på vänster? Det blir så fint. Det är så fint. Det blir allt kär. Thank you.
Jag har säkert missat massa sådana här sidor med memoarer. Kommer jag därifrån? Vad ska man göra med svamparna? Ja, men det var. Thank you.
känns som att det springer åt fel håll, va? Men, lämna tusan. Jag såg i första filmen att jag kallade min stacka för Myrhög. Nej, men okej, då jag kollar kartan. Alltså, jag har ju varit här lite grann. Du springer mitt åt det här. Det är lite konstigt att jag ska förstöra min stackare, eller? Det kanske inte är min stackare. Kolla med svamp, andra vad ska jag göra med svamp. En kantarell.
mår så mycket bättre nu när jag har hittat dig. Nu måste vi få ut dig härifrån. Åh, lille vän, jag är rädd för att det kan bli svårt. Du förstår, min kusin kan vara ganska svårövertygad när han väl har bestämt sig. Oroa dig inte med trollet, jag kommer på något. Det gör det alltid. Han såg inte så. Husmumriken, jag har en idé. Men jag kan inte berätta.
svåra saker.